Hej Jakob här. Vi ska göra lite LibreOffice-kalk. Det är en Excel-klon. Det är som Excel fast gratis. Vi ska titta på funktioner. Funktioner är färdiga, ja, funktioner. Ett litet program som gör beräkningar. Så man slipper göra till exempel medelvärde, maxvärde, minvärde. Finansiella funktioner finns. Det finns en jävla massa funktioner. Här hittar man det. Och där funktionen har då ett namn och detta är då formelfältet. Så låt säga att vi går in i den där cellen och så aktiverar här. Börja med likhetstecken. Och då har vi förslag här, den senaste funktionen vi använde. Och vi kan ju testa att ta antal v, alltså antal värde. Sen har vi parentes. Får vi markera området. Så går vi tillbaka till formelfältet och trycker enter. Då får vi 7 och det är ju den hoppar över de tomma cellerna. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det stämmer ju. Så funktionen är det här. Antal V, det är funktionen. Så det funktion använder man i en formel. Sen kan vi ta summa. tusen, det kan stämma. Vi kan ta. Och det fungerar likadant. Nu använder vi de svenska funktionsnamnen. Fast det går lika bra med average, min, max och så vidare. Vi kan ta maxvärdet. Skriver vi max. Och då borde vi få 18 000. Det stämmer. Vi kan testa min. Då ska vi få 500. Stämmer mycket bra. Då har vi testat max min. Vi har inte testat medelvärden. Då skriver man bara medel. Och det kan också stämma. Och sen om man trycker på funktionsnamnet så har man kategorier alla. Och här har vi då precis som i Excel. Sen kan man även göra egna funktioner. Men det är överkurs. Det går vi inte in på nu. Men det finns logiska. Och det finns i stort sett alla funktioner som finns i Excel. Vi har finans. Inte lika sexigt som i Excel, men funktionsmässigt stod de jättebra. Vi har datum och tid. Och så vidare. Men jag tänkte bara ta de vanligaste. Vi har tagit max, min, medel, summa, antal värde. Ja, tack, hej.